klart. Ja, jag kör nu. Hello everyone, hejsan. Ska jag prova någonting som jag aldrig har gjort innan i hela mitt liv? Jag ska testa helium. I'm going to take this helium balloon and speak, like you know, like the Donald Duck voice. Jag ska försöka härma björnen Baloo när han träffar Mowgli. Det tror jag ni alla känner igen. Ska jag bara göra ett litet hål här? Ja, uppe i en. All ready? Ja, det är lite kanske annorlunda nu, kanske lite grann. Ja, det är så. Ja, det kanske låter bättre kanske. Det var, låter jag lite jävla dum nu kanske. Pojkjätlen, va? Du, var inte så stödig nu, lilla pissen. Stött löjligt. Du, det här fixar jag. Och farsan Malou. Och farsan Malou, han ska lära dig att slå som en björn. Nå, kom nu så ska jag dita dig. Ja, sådär ja. Ja, det är jättebra. Aha. Men jag börjar grava den. Jag har lite spetsläsa på fiten nu så ska jag känna den på. Då förstår jag. Så. Och här står gubben nu. Skräm mig! Jösses! Jag menar så som en jättebamse till björn. All right, så jag låter lite jävla bra nu. Ja, du kan stanna nu om du vill.